Välkomna till ännu en fantastisk tutorial av mig, Carl Jansson. Det är det här vi ska göra. En liten grafisk effekt med en bakgrund som lyser igenom med både text och bild. Nu sparar jag den här i Photoshop-formatläge så att man skulle kunna jobba vidare på den om man vill. Och där har jag hämtat ner den bild jag vill ha bakom. Så jag behöver en bild på något objekt, en person eller liknande som jag vill ha. Och sen så då behöver man frilägga den, för annars kommer bakgrunden komma med. Det behöver inte göras jättenoggrant, men jag orkar inte göra klart här riktigt, så att jag bara visar principen här. Ctrl-C, Ctrl-V, klipp ut, klistra in. Nu visar jag, gömmer de andra lagren. Så där ser det ut med den. Men jag hade redan förberett det, så att slänger det, tar det där lagret. Ser lite slarvigt utklippt, men det gör inte så mycket. För vi ska göra något mer med det. Sen vill jag ha någonting att trycka på. Ett A4 kanske kan vara bra. Det är många t-shirt. Om man ska skicka in till en sida så kan de trycka åt den. Så är det ungefär det där formatet. Så det blir nog jättebra. Här ser ni fler format om man vill ha det. Ja, då har jag min. Där tar jag pilen. Och så drar jag över till det här A4. Och släpper. Då får jag. Det var ju högupplöst. För det här är taget med kamera. Så att, får jag skala ner det lite. Ctrl-T. Så kan man skala av sig. Där. Nu så ska jag också ta in min. Jag ska göra den här lite grafisk. Och då hittar ni det inne på justeringar och tröskelvärde. Justeringar och tröskelvärde. Där ska vi se om jag också hittar det. Där ja. Så där. Och då får man dra med den där. Det är lite olika hur bilden är tagen, vilken exponering, hur man ser ut och sådär. Så att bara trycka där, klick, då blir det lite snyggare. Klart, ganska grafiskt. Så, och sen har jag min bakgrundsbild som jag vill ha in. Nu har jag googlat space. Man kan väl hitta andra grejer som ser häftiga ut också. Kanske en skog eller jag vet inte vad det kan vara. Men det behöver ju vara rätt mycket i samma mörkhet eller ljushet kanske. Om jag jobbar tvärtom. Då tar man här skapa urklippsmask. Och då lägger den sig på. Men nu fick jag ju problem här för att den tar det på allt som är i lagret. Då spelar det ingen roll om det är vitt eller svart eller vad det är. Så jag måste ta bort det som är vitt. Jag vill bara att det ska vara i det mörka som det ska lysa då. Och då gick jag in på. Ska vi se. Nej, för funkar det inte ändå. Jag gick in på markera. Och sen så går jag in och väljer färgområde. Tror jag att jag gör, va? Markera. Ska vi se. Nu blir det fel igen. Vad är det som är fel? Jag måste ha rätt lager markerat. Ja. Så, nu. Och då kan jag trycka på bilden. Vilken färg vill jag ha? Jo, jag vill ha den och det är negativt. Så att då blir det vita. Det är det som är markerat. Nu ser ni att det är markerat. Så tar jag bara kopiera, klistra in och slänger det andra lagret. Och jag ska strax visa att nu är det inget vitt i det, utan det är bara det här mörka. Om vi gömmer de andra lagren där. Så ser ni det genomskinligt. Och då funkar det här att göra, skapa urklippsmask. Jättebra. Kolla vad fint det blir. Så, sen om man vill lägga till lite grunschiga grejer. Jag har lite penslar och grejer som jag laddat ner. Men det finns också några färdiga som jag använder här. Som är lite olika stänk och sånt. Kan man måla lite med. Jag tror att jag kommer speeda upp det sen när jag har valt för det. Ja, det är inte så kul att kolla. Nej, det gjorde jag inte. Det har blivit något fel här. Men ja. Strunt samma. Ni ser det. Ni kan själva hålla på och ställa in med penslar. Om ni målar i det lagret med svart som jag gör, då kommer det vara som är bakom lysa igenom. Liksom. Så, där gick det lite snabbare. Nu är jag tydligen nöjd med det. Och då ska jag lägga någon text. Och den ska också få samma funktion sen. Men först måste jag fixa med texten. Och jag har tagit fram teckenpanelen där på sidan så jag kan ändra
avstånd och sådana saker så att det blir bra. Jag verkar ha lite svårt att skriva rätt här. Sådär, nu har jag skrivit in call Magnus, we trust. Det är valsloganen som ska trycka upp på våra val-t-shirts. Jo, Magnus. Ja, spela upp lite. Kan vi lyssna på musik så länge? Sen också man kan välja lite olika typsnitt, men jag tog det som jag hade. Så, då ska jag göra samma sak här. Så då duplicerar jag det där lagret som jag hade för att täcka över lagret med själva figuren. Och så tar jag lägger det överst och lägger det så att det täcker texten. Och så väljer jag samma igen då. Att jag skapar urklippsmask. Och där är det klart. Sparar jag den som JPEG för jag var nöjd nu då. Så kan man lägga in den. Skicka den någonstans. Det finns andra format också, men en JPEG kan funka. Så använd det. Kul att ni kollade och var lite kreativa och hitta på egna varianter av det här. Lycka till! Mm.